Hej, nu vill jag berätta om min senaste promenad. Man brukar ju bli på gott humör när man är ute på hundpromis. Men nu senast så kom jag att tänka på något som gjorde mig riktigt irriterad. Jag kom att tänka på det här med oansvariga hundägare. Att det skiter sig en gång har jag full förståelse för. Ja, även om det skiter sig två gånger. Men när hundägaren sen uppenbarligen inte tar lärdom av sina misstag och ser till att de inte händer igen, ja då är det slut med min förståelse. Tjenare, jag är ute och går i skogen med hundarna. Och man blir lite begränsad när man är ute och går. Varför? Jo, för att om jag skulle vilja gå egentligen dit jag ville, då måste jag passera ett sommarstugeområde. Och så är det en liten rackarns hundägare där som inte har koll på sin hund. Det har hänt väldigt många gånger att jag går förbi där, har mina hundar kopplade. Och den hunden, en stor svart rackare, kommer utrusande med full bara. Och jag får stoppa den varje gång och säga stanna, gå hem med dig och sånt. Och vara så där elak tills ägaren äntligen behagar dyka upp, plockar in hunden. Och jag säger till ägaren vad jag tycker och tänker om detta. Ganska snällt första gångerna, mindre snällt de andra gångerna. Och sen går jag vidare och det händer ingenting. Ingen skillnad, samma visa varje gång jag passerar. Så vad har hänt? Jo, jag har slutat passera där. Jag har slutat gå till det där fina området som jag kommer till om jag kommer förbi den där sommarstugägaren. Jag går alltså miste om en fin promenadslinga. Jag har funderat på att svänga förbi till den där stugägaren och, utan hundar och liksom bara säga: du, hur ska vi lösa det här problemet? Hur ska vi få ordning på det här att din hund rusar ut? Ska vi sätta upp staket eller hur tänkte du göra? Eller ska du bara uppfostra den eller ha en kopplad? Eller, ja. Jag tänkte till och med faktiskt erbjuda pengar så att han kan köpa sitt staket om det skulle behövas. Så att jag kan gå förbi där i lugn och ro. Men det har inte blivit. Istället undviker jag att gå där. Ja, jag har också funderat på att göra en egen liten stig bredvid. Så att jag inte behöver gå förbi just där. Utan jag trampar upp en egen stig helt enkelt. Så jag kommer med till det fina området. Det är väl nästa plan. Men jag tänker så här, du har säkert också någon sån där som du är störd över och som det är ett jädra problem när du ska förbi. Hur har du löst det? Har du löst det? Eller, ja, vad ska vi göra åt de här hundägarna som behöver uppfostras? Vad har du för skitbra förslag? Give it to me, baby.